man kan välja hur i bilen kan säga. Ja, kan du inte spela då? Smyra. Nej, vad ska spela skånsk inte? Nej. Jo! Espen kan ju sätta. Ja. Kosse? Ha? Okej. Nej, nej. Oh ja. Spännande. Espen. Först är så man bara. Ja, kom. Är det Simon första? Nej, jag Espen. Lite så man till att gå stå där. Okay. Fair enough. Ja, The rich people versus the bad people. Det what? Så där går så inte Baby Park, kom. Nej, jag ska bara en socker, han får lite. Baby, ja. Det är shot. Socker också. Fish beach. Okej. Fish beach. Peace Jag bitch! börjar kvar då. Vi klarar till det skift. Det är så som helt av eller hur? In your face. Esters Adrias! Jag tystar ju inte, ja? Kan just Jag kan dansa. Jag ska det göra. Jag klarar pröva skifta. Jag ska det göra. Okej. Men det kan För jag. det sätt. Nej, Jag vet inte, Andreas. Okej. Jag har inte bära. Jag kan skifta. Ja, the brook items. Det är stupid. Nej, det spelar upp det här. Okej, då. Så man. Jag tar kiver. Nej, det kan du inte gå. Har vi bara stort första? Ja, visst det. Jo, det är en bara första. Jag tror du vet det. Ja. Ja, okej. Uh-oh. Okej, jag ska skifta. Yeah! Två ting. Ja, okej. Så man lägger tänka ting. Så är det snygga stund. Det kan så att vi vinner det. Ja, shot! Shot! Alltid. Bam! Shot, nej, skit allt. Han är bra. Ja. Det var inte slarvat. Okej, skifta person. Ja! Så måste. Ja, okej. Så är det. Jag vet inte bra. Shot! Shot var det. Jag skiftar, kom. Skifta. Vi ska skifta bit. Ja, det kan. Kids, skifta dit. Fine, första sätt. Du har sett Andreas? Här, och så säg. Jag tror jag sett. Det kan jag. Teamwork, ja. Okej, säg. Säg. Yes, sätt allt det bra. Nej, sätt på danskallen först. Okej, bra. Ja, Jag kan hjälpa dig att drifta. Okej, så är det att tvätta. Sätt. Inte alls se här Andreas som partner utan Shit. Kom. Okej. Han har sin chase. Jag bruk. Shit. Bruce. Du har sett? Alltid rätt. Nej. Marius. Marius, come on, it's had you paw to live our heart. Du. Okej. Det var med, jag kan gå. Okej. Kan du? Inte så runt allt ju. Andreas. Shot, allt. Jag bara Att du förtalta. först inte törst så först det shot. Hell yeah! Ja. Green team. Helt annan gospel. Jag vet inte. Vi kunde inte skifta näkra då, jag provar det. Jo, måste bara skulle säga. Fuck! Bara Jag står inte på Andreas som så här. Jag tror som Fucking alltså. törst din dumbass! Nej, Kyle igen. Nej, Pausa. Pausa. Ja, ta bilden, ska vi vinna bara härifrån? Ja, okej. Okej, de är bara spela ansvarsvacklar. Hätt Andreas! Slätt ju samman. Jag vet inte vad ska jag. Du lyckas en partner i näkra. Jag var inte pröva, tänk! Okej. Och du Jesh var först. Tror jag är... Alltså, jag tror Blake var med rätt. Shit. Shit. My bad. Jag tackar igen. Kom upp, sluta av kurs. Okej, kom upp. Ja, det är bra. Vi var ju upp dit. Okej, sätt. Jag hade drinkat som partner nära dig. Gaza. Ska du skjuta först? Chettemäters! Orda lätters. Upp och jag. Wow! Åh nej, rumpor! Åh, ska det hända? Det spelar awesome. Nej, Andreas sockar. Kan det verkligen skulle Ja, göra? det spelar ju awesome. Nej, jag inte socker. Jag ska spela om först. Jag Så vet det är inte, Andreas. Jag Andreas vill fylla det sånt där. Fucking drinker, Andreas. Så Alltså, är tjej på att möda. Typ i dem. Jag vet inte vad det är skult, ja. Andreas,
Du ska inte pröva av jag. Jag tror inte det va? Annars bränner det inte först här. Med Snapchat. Vad ska jag helt Marius på? Vi har ett Snapchat här inne. Eller? Ja men det är ju gott sitta oss. Det går Ja, ju jag vet. Snapchat Du får och kolla, sitta ja. ordentligt. Är twimmers det är sån Kom nu. Nu är du med. Jag twimmers långt. Jag är färdig. Kom, sådär. Kom. Hada, oh! Ja, Oh! Så får jag i snitt. Vi har aldrig någonting. Eller 2 i snitt. Är du förstår början det? Ja, okej. Ja, 2. Ta till mig 2. Kör. Ja. Hur var ju kattna? Jag kan hjälpa till att drifta i snitt. Åh, du fick för en vajer. Det känns Nökigt jag bara. Ja. Nej! Att du Nej, ser... skiner. Det är något jag väntar. Kan du du salto i? Ja. Du Du startar. ser Salto i? Alltså, Items som det är 84 där. nej, det är stress med trustigt att lägga dem, men kan inte vara en attrett lite. Vi ser. Gå rätt där! Yeah! Så, drift. Ja, yeah. Hallå. Så. Basically teamwork där. Ja. Tvåman! Är du klar så fighter som ökte jag där? Jag vänta. Så Nej, lite styra. No! Det Ska får vi du slå? Ja, vi ska slå. Jag tror jag säger. Ja, då fick vi ett uppsteg. Stäcka vi alltså. Ja. Jag ska just för förstå. bara rätt på där. Nu bara skära. Att det fanns sånt att ger och skall. Nej, tack ett uppsteg. Fråga det. Oj! Drifta. Eller det var stå med ju bäst kan. Ja, jag kan ju. Andreas, nej. Tjena, miste akkurat inte det. Miste det. Det är att jag inte fick ta den. Jag fick stå uppsteg också. Det är Marius. Ja, jag dog. Okej, vi skiftas. Ja. Han hoppar ju. Åh nej! Åh nej! Man ska bara skunda sig. Ja, okej. Kom på. Upp, tå. Kvar. Okej. Först då. Han kommer själv, han kommer själv. Okej. Jag hästar dem. Har ni sett spela några? Ja. Oh, ja. Vi har vi kör Andreas ut och två i Andreas socka. Ja, jag tror vi ordnar. Är den bästa chauffören i hemskt? Jag tror vi ordnar alltså, så kanske jag hade en winning chance. Ja. Okej, tips och Esbjörn. Ja, yeah. Så är det Snapchat äntligen. Vi klarar det 28 det är en känd för att komma efter. Jag hör det. Ska du göra? Alltså, jävla lutslig. Tim kör larm. Nej, 28. Yes, han har gått i allt här. Skifta. Skifta om. Ja, skifta. Oj, vad fan är 28? Kanske inte. Ja, yeah. Ja, shit. Vi skiftar där. Nej. Så det ska det hända. Vänta ett tag. Ja, det fick ju vi att... Ja. Jag vet inte. Åh, shit. Nej, vi kan ha den räka och Så sätt mot Ja, men det är så farligt. Jag Ja, det är har chill. inte över den. Jag vet inte. Men då finns det saker mot hans. Det är lätt. Ja, det var skott. Ja. Vi köper akter den. Ja, det är för det. Här var den också. Alltså, om vi släpper när jag spelar för jag är färdig. Andreas. Yes. Du bjöd det. Andreas är läxa jag har så han Snapchat. Ja. Så läs. Okej, kom igen Esbjörn. Yep. Get your ass over here. Get your ass. Spel så gott. Nu är det gå. Nu Ja. är det gå. Nej, vad ska jag? Jag ska dra till lasten. Jag ska lägga vinden så är det gott. Okej. Marius ska Oj, vad är Andreas satt där? Okej, så släpper vi släcka. Ja. Det kan Det är hästen bäst inte. det. Jo, Charlie på sidan. Andreas. Och alla måste sitta med in här. Perfekt. Nej, jag ska bara här va. Okej. Nej, det så kan hin fokusera på köra, men hin fokuserar på att shot till hans mål. Hin han kan matcha toa i rätt, så han tror det är väl att prata för. Han kan göra på till att drifta. Till exempel okej, kom. Alda. Ja. Kan du för church? Det är först. Du säger att du ska trussa. Jag vet, men det är först. Det är ju något. Det första grejen där. Han är cool. Det måste Okej, kan jag fråga dig nu? Vi vill ha där. Hallå, orda kommer alla. Nej, jag måste trycka boost där. Okej. Jag kör tinklock. Jag tog boost. Jag vältet. Ja, det här. Att du har för church vänner. Sluta. Sorry.
Vad sägs det? Du bryr sig. Idag bara rytta, kanske plats. Okej, jag kör. Kan du här? Oj. Ja, ja. Jag säger inte att jag inte grundar skifta utan man. Ja. Hvis man färdig opet så kan det bara tvåta. Vad gör ni? Det är han som framför han som skär han kan gå shota så tvåta han till. Ja, seriöst? Ja. Så se. Chop. Tack för Andreas. Very Partneren! Ja, det var. Oj, Jag missade. Ja, nej, shit. Det är ju stanna upp här från Montikon så det är försäkrat såna. Tack då lite då. Nej, men här är det som är. Kör att nu! Kniv. Det är som jag lätt men Jag har full kontroll. Yes. Det bästa match med. Ja, fixar det där tappar jag. Eller Oh inte. shit. Du Incoming. tog bananer, nej! Bara för att jag bara... Okej, kan det dubbelt. Oh shit! Ja, det var så här nästan det. Alltså, Jag det glömde missade. det. Vi vill bara spela med det. Jag spelar Okej, bara visst- det är ett uppspett där. Okej, nu är det kanske en chans. Ja. Oh det är- shit! Där! Okej, Ja, kör, kör, kör! Ja! Okej, kör den där så att vi. If they get too close. Ja, vi hade en... Ah, panna morsom och bara. Alltså, gå. Ah yeah! Tack det. Ja, Yeah! ja, det var bra. Okej. Okej, nu är jag snägg efter. Ja! Vänta, jag har shit! In your face, suckers! Ah shit! Så nu går vi vinna, Ja! Anushka! High five! Alla går. Akkurat i ändan, så krasch i pannan där. Ah. Han var spännande. Awesome. Jag ska få Edna barn. Ja, god. Det var ju bara mig. Excellent. klar som är Levi. Change course. You fuck roll. Hur som väljer det? Är väldigt shit. Levi. Vad ska du göra? Change course. Hej då. Akkurat inte bara video här. Han verkligen gör. Bra. Är Mario som har tänkt